Två öl, tack. Det är min... Nej, vi ska ha drinka. Grabben fyller 18. Betyder det här liksom att du har ljugit ihop ett helt liv? Kan inte jag få träffa dina kompisar? Men nej, okej! Okay. Jag ville ju bara inte att du skulle bli ledsen. Gå! Nej men förlåt, men alltså, brukar det verkligen funka? Vad fan snackar de? Jävla äckel. Jag fyller bara 18 en gång. Så varför inte köra all in? Ja, vad kostar det då? Nej, jag vet inte, men hur dyrt kan det vara? Det här är ju faktiskt för sjukt. Ja, jag vet. Alltså det var inte riktigt så här jag föreställde mig att det skulle vara när man fyllde 18.